Välkomna till Vem vill bli statsminister? Dagens gäst är en representant från Socialdemokraternas valberedning. Och vi ska ta reda på vad som krävs för att bli Sveriges statsminister i det politiskt korrekta landet. Du har tagit dig hela vägen på godhetstrappan och nu står du inför den sista och avgörande frågan. Går du härifrån med godhetsmiljonen och möjligheten att tillsätta nästa statsminister? Är du redo? Jag är redo. Jag har laddat med sojamjölk. Då så, frågan lyder. Vilka egenskaper behövs för att bli Sveriges statsminister? Svarsalternativen är A. Bra ledarskapsförmåga. B. God verklighetsuppfattning. C. Inte vara en man. Och D. Ärlig. Oj, det var en väldigt svår fråga. Men kom ihåg, du har kvar din livlina och du har fortfarande möjlighet att ringa en vän. Ja, Jonas Sima har en ganska bra analysförmåga, men Linda Snäcker har verkligen fötterna på jorden. Jag tror jag väljer Linda Snäcker. Då så, då ringer vi Linda Snäcker och hör vad hon har att säga. Vi kan inte se på dig om du är en våldtäktsman eller inte. Ja, just det. Ja, det är och därför smart. Förutsätter vi att alla män är våldtäktsmän. Linda Snäcker, hon vet vad hon pratar om. Detta är varför jag valde henne. Hon menar ju såklart, se, vi vill inte ha en man som statsminister av förklarliga skäl. Lås in svarsalternativ C. Är du helt säker? Snälla någon, du hörde vad Linda Snäcker sa. Alla män är våldtäktsmän. Vi kan inte ha en våldtäktsman som statsminister. Det förstår ju vem som helst. Okej, då låser vi in alternativ C. Socialdemokraternas valberedning. Jag skulle bara vilja berätta att vi vill gratulera dig till den stora vinsten. Ni har vunnit Vem vill bli statsminister och vi har fått svar på den stora frågan. Det viktigaste i PK-Sverige är alltså att du inte är en man. Tack för att ni tittade. Nästa vecka ska vi ta reda på hur många fritidsgårdar det faktiskt behövs för att rädda Rinkeby. Missa inte!